Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel och Tommy. Dagens film är Blade Runner 2049. Filmen i korthet. det är 30 år efter förra filmen och polisen Kay är en Blade Runner, som jagar replikanter som gömmer sig på jorden som förra. Men skillnaden här är nu att Kay själv är replikant. Och under en rensning av ett sånt där gömställe så hittar han vad som visar sig vara en grav. Den här, den som han sköt har grävt ner benen efter en kvinna. Och en undersökning visar sig sen att den här kvinnan dog då av att de födde barn. Och samma undersökning visar att kvinnan var replikant. Något som ska vara omöjligt. Och för att förhindra kaoset som skulle följa av den typen av fakta så får han uppdrag då att hitta det här barnet då, som nu då skulle vara en vuxen människa och döda den. För att det blir ett viktigt uppdrag och samtidigt så ifrågasätts det liksom vad är egentligen hans roll och plats i det här. För att hans artificiella minnen som han har programmerats med har underliga kopplingar till det hela. Ja, men jag tycker det är intressant att se hans resa i den här filmen. Och hur allting utvecklar sig. Det jag tycker också det är ju att det är intressant att vi får se mer ut av världen än bara Los Angeles som det var i förra filmen. Utan det är fler platser. Mer utanför gatunivå in i staden. Ja, precis. Jag tycker det var rätt intressant att kunna se hur samhället och teknologin hade utvecklats också de här 30 åren sedan första filmen. Så inte jättestora förändringar men ändå relativt tydliga. Men det är ungefär som man skulle kunna jämföra det med 90-talet lite grann. Ja. Då hade det inte hänt så mycket. Men sen när 2000 började komma, då blev det som en bang i utveckling när det kommer till att skärmarna blev allt tunnare och tunnare och datorerna blev allt snabbare. Så att man kan väl se det lite grann som deras 2000-tal och så sen att det var liksom 90-talet med den förra filmen. Ja, jag tyckte liksom tidigt 90-tal, sent 80-tal kände jag liksom första filmen kändes som och så tidigt 2000 liksom den här filmen. Sen gillar jag också hur hela den där världen har ändrats till att i första filmen så var det ju mycket neonskyltar och på gatorna så var det mer liksom såna här digitala hologram som kom fram lite här och var. Och även huvudkaraktären liksom hade ju ett digitalt hologram som sällskap för att han liksom inte skulle känna sig ensam. Och det blev liksom lite sorgligt i slutet när den här kvinnliga skurken liksom hade sönder apparaten till den. Jag håller med, det är mer reklam i den här samhället. Alltså det blir bara mer reklam i samhället. Och det tycker jag är intressant. Som Johannes nämnde förra filmen. Att det är som samhället drivs av
Eller typ, ja, drivs av corporations. Så det är liksom reklam överallt. Ja, en intressant detalj där när vi pratar om den här hologramkvinnan här, Joy, är ju att det skulle liksom vara en hel grej att replikanterna ska ju inte ha för mycket känslor. Och de har ju hittat på ett nytt test som han utsätts för på sin polisenhet, alltså för att han ska vara balanserad. Sen vid hemmalivet, då har han ju det här, den här kontakten med Joy och ja, vad ska jag säga, det är ja, alltså rent samhällsmässigt att utsätta en artificiell människa för en artificiell intelligens som en sorts liksom simulerad stimulans av liksom sociala behov. En ganska intressant social vinkel. Ja, jag tyckte det var lite skumt egentligen, för de vill ju inte ha replikanter med känslor, men de tillåter dem fortfarande ha ett, vad ska man säga, fritt liv. Ja, men precis, som har egen lägenhet och de får lön och grejer så. Ja. Ja, samhället har blivit mycket mer öppet till just replikanterna. Det är ju de här som de inte kan kontrollera, som de måste skjuta ihjäl liksom på löpande band. Och det speglar ju också den här utvecklingen som har hänt i 30 åren sedan förra då. Och det var ju det att den här, ja, det här storföretaget som höll i allting har ju gått omkull och blivit uppköpt av en annan typ. Och det är också det som har sparkat igång den här produktionen av replikanter igen, så att det har blivit lagligt. Så de har ju utvecklats. Det märkte man ju också på den här kvinnliga skurken, att det var ganska skickligt hur de kunde hantera och kontrollera missiler. När de var liksom i ruinerna av Los Angeles. Ja, det var ju en intressant detalj där, att om vi snackar om omvärlden runt omkring där. Los Angeles har blivit Greater LA, så det är en superstad. Och de här ruinerna, det är ju San Diego då, som har blivit Super LAs soptipp. Ja. Och ja, nej, men det som du säger med den här ja, drönarkontrollen eller vad det är för någonting som man använder för att bomba de här. Och samtidigt som hon gör det där så får hon lite nail polish på sina naglar. Ja, visst, ja. Väldigt Nonchalant. ja, betonar liksom väldigt stor brist på empati hon faktiskt har. Sen när han var där och lyckades få kontakt med en av de här karaktärerna som typ höll i någon sorts fabrik av något slag för att hålla på med en massa mikrochips. Ja, de samlar väl någon metall som de sålde. Och använde de barn som slavarbetare då. Och så sålde de barn också tydligen. De var ju skriven som ett barnhem, har jag för mig. Ja, barnhem. Nej, men jag tänkte ju på det där att när han kollade i boken som skulle vara som någon typ av record för information. Då var det ju liksom ett helt år där som var helt bortdrivet. Jag försökte kolla i filmen och liksom om man fick reda på varför. Vem som hade gjort det liksom. Men jag vet inte om ni såg något. Nej, enda informationen man fick efter det var väl av Deckard. Där han säger att han lärde replikanterna liksom att hur de döljer sina spår. Men man fick aldrig reda på vem det var som hade gått till barnhemmet där och raderat de sidorna. Förmodligen den som lämnar barnet där, skulle jag tro. Mm. Ja, det kan vara en bra gissning. Men fick man reda på det också? Nej, de nämnde väl aldrig riktigt det. De bara nämnde att det var många som var med på hela den där planen. Så det var många delar. Men det är för att det liksom inte ska finnas något spår.
Så att de måste hitta alla delar av pusslet för att kunna liksom lista ut vart hon är någonstans, dottern är. Spoilers. Sorry. Var det någon av er som visste om twisten där i slutet sedan tidigare? Ja, Jag har aldrig sett den här filmen förut faktiskt. Det här är första gången. Ja, det är samma sak här. Alltså det är ju liksom intressanta detaljer i själva filmen. Liksom. Dels hur hela miljön liksom har blivit annorlunda från första filmen. De ger en många ledtrådar dock. Det är som att vi har gått från en film som var mestadels bara filmat i mörker till att det är liksom vissa scener där det är en hel del ljus. Förra filmen så var det mer ljusglimtar som liksom kom in genom byggnaderna liksom. Så det är kul hur det har utvecklats. Så det är ju väldigt snygga scener alltså, över hela filmen tycker jag. Väl uppbyggt. Med både ljussättning och former. Och, ja, det är en fröjd att kolla på tycker jag. Väldigt estetiskt. Det var en scen som jag hade lite problem med ljuset. Det var Den där vattenaktiga... Nej, inte dem. Jag tänkte när Ryan Goslings karaktär Kay hade till slut mött Deckard. När de är inne där i showsalen. Det blev väldigt mycket blinkande ljus som gjorde lite ont i mina ögon. tänker på de här flimrande hologrammen då. Ja. Och laserarna. Den scenen som jag hade mest problem med, det var ju typ när den här kvinnliga karaktären träffade den där andra kvinnliga karaktären och hon liksom höll fast henne i armen och det liksom, allt det här glaset liksom gick in i handen. Men, nej, det gjorde ont. Usch. Det såg obehagligt ut. Ja. Det är ju då Love, replikanten som är den här företagspampens liksom attackrobot. Ja, typ högra hand. Ja visst, som torterar Case liksom polischef Yoshi. Ja, det är en brutal scen. Och sen han skaparen där och de nya replikanterna, han har inte så mycket empati heller han. Nej, han har ju bevisligen ganska allvarliga problem. Han har gudkomplex. Ja, verkligen. Han vill ju i princip ta över universum med sina replikanter och han säger ju we should own the stars. Visst, och då mysteriet är ju att han vill ju få reda på hur replikanter kunde ha barn liksom. Och det... För att kunna liksom göra mer replikanter snabbare. Precis, och då är det en scen där som verkligen demonstrerar hans brist på empati när han bara skär upp en som är ny skapad liksom. Bara för att han kan. Ja. Liksom för att den här varelsen, den här artificiella människan, fullvuxen människa, är värdelös för honom för att hon inte kan ha barn. Liksom. Det är en otäck figur som spelas av Jared Leto. Så jag vet inte varför jag trodde att det var Alexander Skarsgård. Men det kanske är att de har samma årstyp. Jag tror designen på honom är att han är typ som en hermit nästan. Ja, han har ju en lite speciell stil för sig med den här kimonon och allt det här. Och han håller ju sig för sig själv. För det mesta dels. Alltså för övrigt så gillar jag ju musiken i den här filmen. Alltså dels den här klassiska melodin av Peter and the Wolf och en del av de här hologram musiken där huvudkaraktären. Vad är namnet på honom? Kay, eller Joe. Ja, Cale, när han träffar Deckard. Där är allt ifrån Elvis och Frank Sinatra. För det är en liten kul detalj där liksom hur Deckards tillhåll ser lite grann ut som ett klassiskt ställe från Las Vegas. Ja, det är ju Las Vegas.
Det är ju ruinerna av Las Vegas som han har gömt sig där. För att staden har ju förstörts av någon form av bomb då. Något radioaktivt. Men alkoholen finns kvar. Mm. Och så hade han bin också. Han hade en biodling. Mm. Ja, det förklarar ju liksom hur han kan överleva där ute. Liksom. Varför han tar på näring liksom. Ja. Han har honung. Sen musikmässigt så har vi ju då Hans Zimmer som har sin speciella stil då. Of course. Och Benjamin Wallfisch som står för resten. Ja, jag ska säga det också att filmen är ju av Denis Villeneuve som också står för de här nya Dune-filmerna. Så att han har ju väldigt speciell scenkänsla. Och det är kul att se. Väldigt bra scenkänsla. Mm. Jag ska säga det också att den här sättet som den är filmad är ju Oscar-belönat. Så att det är ett spektakel i sig. Ja, som sagt, otroligt vacker film tycker jag. Både storymässigt och bildmässigt. Mm. Ja, som en mysteriefilm. Alltså, så, den har ju många små ledtrådar och har man bra koll på första filmen så har man lite lättare att förstå vart det leder. Det är många sådana här grejer. Sen tycker jag det var rent specialeffektsmässigt alltså med den här AI:n då, Joy. Liksom hur hon rör sig och liksom det är som ett digitalt spöke som liksom går rakt igenom människor. Det är liksom en del av handlingen där att hon och Kay kan ju inte röra varann. För att det är ju bara ett hologram liksom. Det är snyggt filmat med det. Mm. Fick man någonsin veta om Deckard också var en replikant? Nej, men det är just det som är grejen här. Att, De pekar ju på det i första filmen, slutet. Det har varit ett mysterium sedan boken Philip K. Dick. Att man ska ifrågasätta lite grann. Och det är som de säger där nära slutet på filmen. Liksom, att det är mycket som var liksom förutbestämt för honom. Mycket som var arrangerat för att det skulle bli som det blev. Så det frågetecknet finns ju kvar. Det är också intressant att rent historiemässigt hur det är berättat som så speglar ju Kays situation. Den speglar det frågetecknet genom att då man frågar sig är Deckard replikant, då är frågan mer liksom men Kay är replikant, men kanske han är människa. Så den frågan finns ju där då. Så att de vänder liksom på idén. Och det stora frågetecknet hänger ändå kvar. Liksom. Vad gör egentligen? Vad är det egentligen som gör någon till en riktig människa? Liksom? Jag tror att det kan påverka hur man ser filmen beroende på vad man har för filosofi till den saken. Så tekniskt sett, med tanke på hur många lager av hemligheter de hade för att gömma dottern där, så finns det fortfarande en chans att det kan vara tvillingar. Så att han kan också ha varit ett barn från honom. Så tänker jag i alla fall. Det känns ju skumt att de replikant som Kay möter efter han har mött Deckard inte liksom konfirmerar det på något vis utan motsäger det. Känns ju väldigt knepigt i så fall. Jo, men det är kanske det som är en del av grejen, att det är liksom bara för att göra det svårare. De vill inte att han ska veta heller, för att det krånglar till saker och ting. Det kan vara en del av planen. Kan hända. Tänkte, vad kan vi säga om både ljus- och ljuddesignen? Eller jag tänker vi har väl tagit upp det lite grann. Just att
Det känns som att det är mer blandat den här gången. Att det är både ljus och mörker. Och hur gatorna ser ut lite grann. De ger ju verkligen en bild att världen är väldigt mörk. Alltså det är trånga städer och allt utanför det är dött. Så de nämner till exempel trä. Det är ju jättesällsynt. Så den lilla hästen som man hade är tydligen jättedyrt. För att det finns typ inget trä. Ja, det är någonting också som dyker upp där i storföretagets högkvarter där. Att bara för att visa hur liksom mäktig och rik han är så har han klätt liksom hela korridorer och rum med träpaneler och liksom friskt vatten som får rinna fritt. Liksom. Och det är liksom, allt är bara lyxvaror. Det är som levande ting, det är en lyx. Växter och sånt. Vad tror ni skulle kunna gjorts bättre och övriga tankar? Jag tyckte det är intressant det här med miljön. Man säger liksom hur världen har förändrats. Den här poängen med i första filmen finns ju kvar. Att de bombarderas med reklam. Att de ska uppmuntras till att lämna jorden. För att de här storföretagen som äger allting, de är ju fullt medvetna om att planeten inte är hållbar. Och det märks ju liksom hur allting har liksom faller samman på olika sätt. Och miljön håller ju bevisligen på att förstöras. För att det är som den här kvinnan säger att hon har aldrig sett ett träd förut. Liksom alla träd är döda liksom. Och att se ett dött träd, det var liksom en fantastisk upplevelse. Men att men liksom att ha snö i södra Kalifornien och att staden ens hålls vid liv för att det är en enorm mur som håller ute liksom havsnivån. Visar ju hur allting har gått ut för. Jag hade gärna velat sett lite av de andra planeterna som de har koloniserat. Men utöver det så är jag fruktansvärt nöjd med hur filmen är gjord. Hela universumet inom Blade Runner är ju någonting jag verkligen hade velat se mer utav. Inte bara neo-noir, detective, thriller-filmer. Utan man kan ju sätta nästan vad som helst, skulle jag tycka, i ett sånt här cyberpunk-tema. Ja, det har ju spekulerats lite så att om det skulle bli en uppföljare då får de ta en annan vinkel. Då lär det bli krig eller någonting så... Ja, jag tänker liksom okej, hur ser kolonierna ut? För det var ju en hel grej där om att replikanterna börjar liksom se en väg ut. Och ha liksom sin medvetenhet om att de har mera att erbjuda än vanliga människor. Enda de saknar är förmågan att föröka sig själv. Vi får ju se om det kommer tas upp någonting då. För jag läste att Amazon Prime håller på med en miniserie baserat 50 år senare efter den här filmen. Så får se vad som händer. Men jag tänker, har vi några fler övriga idéer eller ska vi övergå till eventuella filmer? Jag tyckte det var intressant att den här filmen var inte någon framgångsrik ekonomiskt. Trots att den var så storslagen. Mycket jobb, mycket stiligt. Kritiker rosad, men det gick som det gick. Så det är lite intressant där att det kan bli så belönad och rosad och ändå liksom när det enda som gäller är pengar, då får konsten lida tydligen. Det känns som att de har spenderat säkert jättemycket pengar på den här filmen också. Så. Det är nog svårt att komma upp i de summorna i försäljning. Ja, sen är det ju också så att industrin sätter ju överdrivna förväntningar på allt. Det är liksom, det ska dra in 1 miljon eller ingenting. Det liksom, eller 1 miljard. Så liksom det... Ja.
Nej, men så tycker jag det var intressant att ha en film där en så stor andel av skådespelarna ska vara artificiella. Och liksom att man ska liksom ha... Beroende på publiken så kan det vara ganska svårt. För liksom, om publiken inte ser dem som riktiga människor, då har de inte empatin för dem. Och för att en berättelse ska hålla så måste man bry sig om rollkaraktärerna. Så det kan också vara en utmaning. Och så rent berättarmässigt. Alltså, det är intressant att de fortfarande pratar om att människorna har själ och replikanterna har ingen själ. Och det är det som ska vara skillnaden. Liksom. Och då måste jag fråga mig, vad har det för liksom, kulturell påverkan i sådana fall? För då har de ju någonting spirituellt i alla fall som säger att det här är rätt och det här är fel. Och liksom att göra just den separationen mellan individer. Om att det har blivit något kulturellt där då. Det skulle vara intressant att se mer om det. Och liksom vad man kunde bygga på. Liksom, här har vi en replikant som är religiös. Liksom. Vad gör man av det då? Det skulle vara en intressant vinkel. Något mer? Jag är ganska nöjd. För bara lite anteckningar här. Ja, jag tänkte bara på eventuella idéer till nästa gång. För mig, vi pratar väl liksom lite löst om Tron. Mm. Annars så har vi ju liksom hela hyllan av filmer, så att det finns lite av varje att välja mellan. Ja, jag tänkte genom Ridley Scott. Skulle kunna se på första Alien-filmen. Jag var ju sugen att se på den här filmen som du påpekade. Den där B-filmen där. Escape Pod. Ja, Escape Pod. Ja, det ser ut som att det är årets skräp. Men jag blev lite intresserad bara av trailern där. För att trailern var så garbage som det kan bli. Alltså det var ju länge sedan vi satt och kollade på en riktig dålig B-film. Så det skulle ju kunna vara någonting också. Men jag tänkte, om det inte är något mer så skulle jag kunna önska er hej och för den här gången. Hej då. Tack för mig. Hej.